taket skulle du ha hemma? Det skulle säkert Jocke gilla. Ja. Jocke, du har något nytt du kan göra hemma. Ja. Vad säger du? Det är Pierre som har målat där med. Jo, det är det. Han har varit här förut. Han har det? Ja. Vart är vi nu då, hjärtat? Jag har inte sagt hej än ens. Ska vi säga hej? Hej, vloggen. Jag vet inte, vi är på, vad heter hotellet? Hamnor. Grand. Grand Hamnor. Ska vi bada och sola lite? Ja, tanken är att vi ska låna deras baksida. Kan du fråga om den innan vad ska för göra så dåligt på engelska? Ska jag prata med receptionen? Ja, frågar du. Gick ju bra. Det var tur att någon kan lösa det. Det är tur att jag har mig. Ja, det är tvärtom. The LA bitch. The LA bitch. Kom från ingenstans. Vilket påhåll. The LA bitch. Inne in the sky ligger där och då hänger man i en... Ja, nu är den bakom palmerna. Då hänger man bara i en jävla kran. Fan vad äcklig den då egentligen. Alltså ändå häftigt ju. Ja, men tänk om den bara... Varför skulle vi göra det? Hur bra ställe har vi hittat? Jättebra ställe. Stranden här, höghuset där. Sushin här. Oh. Och sen en sallad med mycket ost på. Ja, du gillar ju inte ost. Nej, men det klarar jag. Kolla här liksom. Så schysst. Jag måste upp en bild på Instagram och Johanna, hon ska bara redigera sina egna om hon kan hjälpa mig någon jävla gång. Nej men Gustav! Så redigera nu. Nej, vad taskigt. Och du ska bara få ligga och sola. Det är det här jag lever för. Är det seriöst? Det är det här jag jobbar som en häst för. Jag måste upp mina likes. Kan alla gå in och bara gilla mina bilder på Instagram så fan ska jag få mer än Johanna. För hon kör över mig just nu. Redigera bilder! Det är hunk of Sweden. Jag skojar. Kolla nice åka skolan, du vet. Kolla nice. Råd! Till slut när man är i Dubai så kommer man till en gräns där man liksom bara inte kan bry sig om vad någonting kostar längre. Och då mår Johanna som bäst. För då får hon champagne. Skål! I slutändan får vi alltid vänta. Jag har väntat på er i timme. Eller hur? Eller hur? Eller hur? Hallå, vi är tillbaka förresten. Det har blivit kväll. Kameran dog förut. Men vi drog hem, vi slirade om. Och nu ska vi till Dubai Mall. Och sen ska vi till Buddha Bar. Buddha Bar kan vara typ den bästa sushi-restaurangen. Vad sa du? Jag sa att Buddha Bar kan vara den bästa sushi-restaurangen i hela världen. Alltså vi är framme i Dubai Mall nu, men här är så jävla sjukt mycket folk. Ja. Hörs vi ens? Jag vet inte om vi hörs, men det är så jävla mycket folk. Kolla här! Det är sjukt, det var inte... Är hon där inne? Ja, hon står där. Hej, vad häftigt! Coolt! Jag bara ser en unge stå här. Älskling, eftersom jag redan har en väska från Gucci, kan jag få något från Gucci? Det är säkert minst lika dyrt. Jag har ingen aning om det här, men det lät så kul att det heter Gucci. Jag har nog tagit efter dem lite, men det är säkert svindyrt med. Ja. Fast det ser lite tantigt ut, så jag tror inte du hittar något. Nej. Här har vi en dinosaurie. Ni som undrar, ni som vill se. Glassmonstret Öholm, Emily och Pierre. Ha? Jag sa att du var ett glassmonster. Hur bara går och trycker. Är det så här, ni som trycker eftersom att det är slut? Filmade du innan? Nej. Alltså, jag provade ett par skor. Och då ger jag kameran till Gustav och han tar det. Och nu vet jag inte vad var för kameran. Jag bara, men du tog den. Nej, för att varenda gång. Ja, men då kan vi säga också att det var Pierre Jävel som hade tagit den. Eller hur? För att grejen är så här, att varenda gång Gustav inte vet vad någonting är, då är det jag som har tagit det. Det spelar ingen roll om det är hans vinkel, om det är hans vad som helst. Det är alltid jag som har tagit det om man inte hittar det. Mm.
Det märks att Gustav börjar bli stressad nu, för vi ska snart åka och äta. Han håller på att springa iväg som en jävla tåg. Det här ska bli jävligt gott. Vi är på Buddha-bar nu och det här är en av mina absolut favoritrestauranger i hela världen. Åh oh, jävla schysst. Gött då? Nu mår man. Går det bra, Anis? Ja, ingen får röra sig. Du beställer bara det här för bilden skulle du? Ja, nej. Så, nu får ni äta om ni vill. Varsågoda. Ja, så här kan en klassisk morgonfrippa se ut. Så här ser det varje dag när jag vaknar ungefär. Fräsch. Jag tänkte i alla fall jag skulle säga hej då till er. För att vi glömde det igår. Vi var så jävla trötta. Efter all den här sushin så vart vi så mätta. Så att vi bara satt oss i en taxi och somnade. Typ. Jag sov nästan lite på vägen. Gjorde du? Ja, typ. Jag bara satt och försökte blunda typ. Men imorgon blir det. Nej, det blir ju idag. Det blir en ny vlogg. Men vi ska ut till det här råfeta vattenlandet och hoppas att allt är uppe där nu. Och då tänkte jag att jag åker inte så mycket, så jag tvingar på Pierre de värsta grejerna, så får han visa er dem helt enkelt. Snyggt, älskling. Nej. Ska du säga hej då? Hej då, tack för att ni tittade. Vi ses i nästa vlogg. Mwah. Mwah.